Kolla här! En fyrklöver! Hur länge klarar man sig i ett rör? Intressant fråga. Ta en vattenmelon istället. Har ni inte varit på ett enda äventyr? Vi ser det som kan träffa flest rutor. Yes! Det gäller att ha timing. Gunnar, vi lägger dem i samlingen. Samlingen? Ja! Var är ni? Här är mina. Jag har 7. Jag har 2. 9 stycken sammanlagt. Vad ska ni ha dem till? Få tur och lycka i livet!